I den här genomgången ska vi ha uppgiften. I A-uppgiften då har vi x dividerat med x plus 10 som ska vara lika med 3 femtedelar. Och nu när vi har ett bråk lika med ett annat bråk, då kan vi använda korsvis multiplikation. Har du glömt det med korsvis multiplikation, kolla på genomgång på dallesmatte.se. Och korsvis multiplikation, det vill säga nämnaren här multiplicerar vi upp till täljaren i motsatta. Och nämnaren här multiplicerar vi upp till den andra täljaren. Och då får vi 5 gånger x, det vill säga 5x är lika med 3 gånger. Här måste vi ha parentes runt x plus 10 eftersom det är ett uttryck där. Och nu så multiplicerar vi in 3 med båda talen i parentesen, det vill säga 3 gånger x, det är ju, först skriver vi vänsterledet som är 5x, 3 gånger x, det är ju 3x. Och sen 3 gånger plus 10, det vill säga plus 30. Nu har jag 5x och 3x, jag vill samla dem på samma sida om likhetstecknet och sparar vi där den sidan vi har flest positiva x. Och 5x är ju fler än 3x, så då vill jag få bort 3x. Så då tar jag minus 3x på båda sidorna. Så 5x minus 3x, det är ju då 2x som är lika med 30. Och 2 gånger x står det. Vi vill enbart ta x, det vill säga motsatt räknesätt till multiplikation och division. Så då dividerar jag med en 2 på både vänster och höger sida. Och då får jag att x är lika med 30 dividerat med 2 som är 15. I B-uppgiften så har vi 5 minus x dividerat med x. Och det är lika med 7 tredjedelar. Och här kör vi korsvis multiplikation även i denna. Och då får vi 3 gånger parentes runt 5 minus x som är lika med 7 gånger x. Multiplicera in 3, 3 gånger 5 det är 15. Och 3 gånger minus x är ju då minus 3x. Och detta är lika med 7x. Och då sparar jag 7x, då vill jag få bort minus 3x och det får jag genom att ta plus 3x. Och då måste jag göra likadant på andra sidan om likhetstecknet. Då får jag i vänsterled att 15 är lika med 7x plus 3x som är 10x. Och för att enbart få x multiplicera med 10 för att kunna förkorta bort 10 i högerledet. 15 dividerat med 10 är lika med 1,5 som är x. Vill du hellre skriva x först så gör du det, x är lika med 1,5.